Vi ska dyka ner i dagens bibeltext som utspelar sig vid Betesda-dammen i Jerusalem. Betesda-dammen låg i närheten av fårporten och hela det området låg strax nordost om tempelplatsen där du idag kan se klippmoskén med den stora guldkupolen när du ser bilder från Jerusalem. Jesus, han gjorde inte många under i Jerusalem, men på den här platsen så gjorde han ett. Och rubriken för dagens predikan, det är genombrott. Enkelt översatt, att bryta sig igenom någonting som är svårt och utmanande. Lösningen på svåra situationer och tillstånd finns inte alltid där vi letar och söker efter lösningen. Och det fick den här mannen vid Betesda-dammen, Betesda-mannen som jag kommer att kalla honom idag, det fick han lära sig den här dagen. Och det står så här i den fjärde versen i femte kapitlet av Johannes evangeliet. Att Betesda-dammen hade fem pelargångar och i dem låg en mängd sjuka, blinda, lama och lytta. Varför samlades det så många sjuka människor just på den här platsen? Jo, det fanns en judisk tradition som sa att emellanåt så steg en Guds ängel ner och rörde om i det här vattnet så att det började svalla, det började röra på sig. Och den då som var först ner i vattnet, han eller hon skulle bli helad, bli fri från sin sjukdom. Det här finns ofta som en parentes i vissa översättningar, eller du hittar det också bland fotnötterna i din bibel. Men de här människorna satt alltså på den här platsen, befann sig där för att de väntade på att vattnet skulle börja röra på sig. I hopp om att få en förändrad livstillvaro. Och så står det där i femte versen att där fanns en man som hade varit sjuk i 38 år. Vad den här mannen hade för sjukdom, det står inte. Det grekiska ordet som används här betyder nästan ordagrant brist på styrka eller i en situation av svaghet. Sannolikt hade han någon form av fysiskt handikapp eftersom han inte kunde gå. Men som vi ska se snart så hade han också en sjukdom på sin insida. Någonting som gjorde att han var minst lika paralyserad där. Och tillsammans med den övriga sjukstugan så satt han alltså där vid Betesda-dammen och väntade på att vattnet skulle börja röra sig. Med hopp om att på något sätt få en förändrad situation i det tillstånd han där och då befann sig i. Och jag undrar om det inte är så ibland att vi också befinner oss i stunder av väntan. Där vi väntar på att någonting ska inträffa som förändrar ett tillstånd eller en tillvaro som vi befinner oss i, men som vi inte riktigt vet hur vi ska ta oss ur. Vi ser möjligen en lösning, men den lösningen är så avlägsen att det nästan är omöjligt. Och risken är att den här väntan på att någonting ska hända, det gör oss paralyserade, förlamade. Vi vet inte riktigt hur vi ska gå tillväga. Och på något sätt så förlikar vi oss med att livet har blivit som det har blivit. Vi förlikar oss med det som har inträffat. Vi har vant oss vid att livet blev som det blev. Vi har hittat någon form av trygghet i det. Även om vi egentligen längtar oss bort därifrån. Den här väntan präglade Betesda-mannen. Och medan han låg där så kommer Jesus. Och det står så här i den sjätte versen. Då Jesus såg honom ligga där och fick veta att han varit sjuk länge, så frågade han honom, vill du bli frisk? Lägg märke till vad Jesus frågar. Vill du bli frisk? Om man tänker efter så är det en ganska märklig fråga. Därför den här mannen hade varit sjuk i 38 år. Han befann sig dessutom på en plats där man hoppades på en förändring. Varför ställer Jesus en sån här självklar fråga? Det är klart den här mannen ville bli frisk. Ändå anser Jesus det helt befogat att ställa den här frågan. Varför? Jo, därför att Jesus visste att den här mannen var lika förlamad på sin insida som sin utsida. Jesus visste att det fanns ganska mycket den här mannen behövde ta itu med i sitt liv där och då.
Den här mannen hade varit sjuk i över 38 år. 38 år, det är en lång tid. Har du varit sjuk så länge så är risken väldigt stor att du har fått din identitet i din sjukdomssituation. Eller vilket tillstånd du än befinner dig i. Men för mannen så var han förlamad. Eller han var sjuk på någonting sätt. Han var van vid att ligga där vid Betesda-dammen. Han var van vid att människor kom kanske och döttade med honom och tyckte synd om honom. Han var van vid att kanske också försörja sig på det sättet. Tiggeriet, om man nu var tiggare, vilket man kan förutsätta nästan där vid porten där han låg, var förmodligen det enda han kunde. Hela hans identitet var rotad i att ligga där vid Betesda-dammen. Och det var också lite vad Betesda-dammen representerade. Att komma till en plats där man kunde hitta likasinnade eller människor som befann sig i samma situation. Och på något sätt där identifiera sig med varandra. Precis som det är ingen tillfällighet idag att A-lagarna i Uppsala, de möts vid Stadsparken vid någon bänk morgon efter morgon. Varför? Jo, därför där får man en tillhörighet. Man får dela sitt lidande med någon annan. Man har en identifikation. Vi skulle kunna dra många exempel. Vissa missbrukare står i Påvel Snickares gränd i Uppsala och vi skulle kunna hitta många olika också positiva situationer. Men man får sin identitet i någonting som har hänt i livet och som gör att man behöver få ett sammanhang och leva ut det där och dela det där med andra människor. Så Jesus fråga, vill du bli frisk? Den är i allra högsta grad befogad. Ibland har även vi människor en tendens att bygga vår identitet kring misslyckanden i livet, kring trauman, sånt som vi har drabbats av. Det kan vara positiva saker, men ofta så är det negativa saker. Vi blev mobbade under uppväxten, eller jag blev lämnad av min partner. Jag drabbades av en svår sjukdom, eller jag blev arbetslös. Jag var en flykting en gång i tiden som tog mig till Sverige. Och på något sätt så fastnar vi i det som ligger så långt bak i tiden. Att det är till slut den enda tillvaro vi kan och känner till. Vi vet hur det är att vara arbetslös. Vi vet hur det är att vara lämnad. På något sätt så gör det att vi inte blickar framåt mot det som ligger framför. Utan vi fastnar helt i de omständigheter som påverkade vårt liv en gång. Livet blev inte som vi tänkt. Och på något sätt så lever vi kvar i det. Varför? Ja, jag tror att det är så enkelt. Att vi vet vad vi har, men vi vet inte vad vi får. Vi är rädd för den nya och okända tillvaron som ligger framför, även fast det är bättre. Därför vi kan inte gångarna. Missbrukarna, alkoholisterna, de vet hur det är att sitta på den där parkbänken. Där har de sin plats. De vet vad de ska göra varje morgon och de vet vilka folk de kommer att möta. Så var det för Betesda-mannen också. Han visste sin plats där vid dammen. Han kunde jargongen, han kunde tugget och snacket och han visste hur han skulle föra sig. Men han visste inte vad som låg där framför. Och precis på samma sätt så tror jag också det gäller för oss. För det är så att vi kan faktiskt komma till kyrkan. Vi kan komma hit med vecka efter vecka, år efter år och bli lite uppmuntrande. Men utan att bli förändrade på djupet. Vi kan lyssna på tusentals positiva, uppmuntrande och riktigt bra predikningar. Men utan att riktigt låta oss förvandlas av det som sägs. Jesus, han visste att det inte gick att hjälpa någon som inte ville bli hjälpt. Jesus visste att det inte gick att hjälpa någon som inte ville tro. I Nasaret, hans egen hemstad. Där försökte han vid ett par tillfällen göra under. Men det gick inte. Därför folket ville inte tro. De ville inte ta emot det han kunde erbjuda. Så frågan är, vill du bli frisk? Vill du ha en förändring? Vill du ha ett genombrott på en eller flera områden i ditt liv? Vill du gå mot en okänd framtid? Orkar du lämna din madrass där du befinner dig, din plats och gå mot en okänd tillvaro? Den sjuke mannen, Betesda-mannen, han svarar Jesus så här i den sjunde versen i Johannes evangeliet. Herre, jag har ingen som kan hjälpa mig ner i bassängen när vattnet börjar svalla. Medan jag försöker ta mig dit hinner någon annan ner för mig. Den här mannen, han svarar ju faktiskt inte på Jesus fråga, eller hur?
Istället så börjar han leverera en massa ursäkter till varför just hans situation är omöjlig. Till just varför det inte finns en lösning på hans problem. Och den lösningen som finns, den är omöjlig. Han kommer ju med ursäkt efter ursäkt efter ursäkt. Är jag där så är det ingen som kan bära mig. Och när jag väl kan röra lite på mig, någon hjälper mig, ja, då kommer alltid någon framför. Han såg bara alla omöjligheter. Han var helt fastlåst vid en enda lösning. Och lägg också märke till att den här mannen gjorde sin lösning helt och hållet beroende av andra människor. Det var bara om någon annan människa tog sig an honom, bar honom ner till vattnet, som han kanske skulle kunna få vara med om ett mirakel, ett under. Han begränsar Gud helt och hållet till dammen som låg där en bit framför honom. När vi hamnar i ett tillstånd, en tillvaro som är svår, som är tuff, så är det precis som den här mannen, väldigt lätt till att vi drar fram en massa ursäkter som gör att det just mest synd om oss, eller att vår situation är lite svårare än någon annan som går igenom en liknande situation. Om natten bara var lite längre så skulle jag vara utvilad på morgonen. Om jag bara hade lite mera tid så skulle jag hinna med att göra lite mer saker. Om bara min livspartner förändrades lite, ja, då skulle allt bli bra. Och om jag bara träffar någon, ja, då skulle livet vara topp. Vi kan komma på nästan allt som ursäktar att det blir en förändring på vår situation. Där är vi väldigt duktiga ofta. Jesus, han lyssnar på den här mannens ursäkter. Han avbryter honom inte, han kritiserar honom inte för att han kommer med ursäkter. Däremot så replikerar han med en order. Stig upp, ta din bädd och gå. Jesus säger inte, jag ska bära dig till vattnet, eller jag ska be för dig, eller se nu till att du bygger upp en känslomässig tro på att jag kan hjälpa dig. Se till att du nu får lite feeling så att jag verkligen kan göra ett under här och nu. Nej, Jesus ber den här mannen om en enda sak, en konkret sak. Res på dig, stig upp. Den här mannen, han ställs inför ett val där och då. Att ligga kvar eller att resa sig upp. Att förbli kvar i samma tillstånd, i samma tillvaro som han har varit de senaste 38 åren. Han kunde gångarna, han visste hur det var. Att ligga kvar och fortsätta leva på i en halvbra tillvaro. Eller att göra någonting åt det och resa sig upp och börja gå. Han väljer att lyda Jesus. Han gör som Jesus säger. Han reser sig upp och sen säger texten, genast blev mannen frisk och tog sin bädd och gick. Lägg märke till att mannen blir först frisk efter att han har rest sig upp. Det är rimligtvis så man måste läsa den här texten. Det är först efter han har rest sig upp som han får stadga i benen och kan börja gå. Det vill säga, Jesus, han banar väg för det här miraklet, absolut. Men det var mannen själv som valde att resa sig. Han hade ju kunnat sitta kvar. Jesus talar alltså in kraft i den här mannens liv. Han talar till den kapacitet som faktiskt fanns hos mannen. Och han gör honom också medveten om sin egen förmåga att kunna resa sig. Lägg också märke till att den här mannen tvingas till att ge uttryck för sin vilja till förändring. Han tvingas till att säga ja eller nej, att resa sig upp för att hans genombrott ska kunna ske. Och det är precis vad tro handlar om. Det är inte att bygga upp någon feeling eller någon känsla av att Gud måste finnas. Tro är konkret. Det är att lita på. Det är att handla innan man har sett slutresultatet. Att lyssna på Jesus ord. Precis som dopet. Det är inte alltid vi har det klart för oss, men vi döps eftersom Jesus säger det. Men sen när vi har döpts, då tror jag vi alla som har döpts kan vara överens om att då förstår vi varför vi ska döpas. För det finns inget mer fantastiskt än att just få vara med och låta döpa sig. Efter 38 år, efter knappt 14 000 dagar, får alltså den här mannen ett genombrott i sitt liv. Och det jag vill att du ska se från den här texten, det är att den här mannens genombrott, det tog sin början där hans ursäkter slutade. Lägg också märke till att det inte var mannens situation som Jesus förändrade i första hand. Nej, det Jesus förändrade, det var mannen.
mannens insida, hans inställning, hans attityd, hans karaktär. Det var heller inte Jesus som gick på knä bredvid ner till mannen, utan det var mannen som tog klivet upp mot Jesus och lydde hans ord. Svaret på den här mannens lösning fanns inte där han trodde. Jesus hade en annan lösning, en bättre lösning. Jag önskar att den här texten skulle få tala till dig som just nu kanske befinner dig i ett tillstånd av livet där du är lite paralyserad, handlingsförlamad. Livet blev inte som du hade tänkt dig. Du ser en lösning på dina problem, men det känns totalt omöjligt. Jag önskar att du skulle kunna få se på den här mannens berättelse. Jag önskar också att den här texten skulle få tala till dig som längtar efter ett genombrott på ett eller flera områden av ditt liv. Därför oavsett vad dina tidigare erfarenheter säger dig, så finns det möjlighet till förändring. Det finns ett hopp. Det finns en som kan ge dig stadga och kraft om du bara väljer att resa dig upp. Men kanske är det så att början till förändringen inte finns där du tror, där du tänker. Tänk om det är så att det finns en lösning på ditt problem, en annan lösning, en bättre lösning. Så frågan som du behöver ställa dig inför, det är: vill du ha en förändring? Vill du bli frisk? Vill du bryta dig loss från det tillstånd som du har befunnit dig i under en lång tid? Är du beredd att lämna den trygga plats som det där som blev som du inte hade tänkt har blivit för dig? Är du beredd att lämna din identitet och gå mot en okänd tillvaro i förlitan på att Jesus har full kontroll, att det kommer att bli bra? Det är så, ibland kallar Gud oss att göra det hårda jobbet, att resa oss upp och lämna det som ligger bakom. Det var tufft för mannen den där dagen att resa sig upp, därför det låg så mycket i att just ställa sig. Det var inte bara det fysiska, utan det var att lämna en helt trygg tillvaro bakom sig. De flesta av oss, vi älskar tanken på att Gud ska komma och förändra en situation så att vi kan leva på som vanligt. Men vi är inte lika förtjusta i att han ibland kommer att förändra oss på insidan, även om det är det som är lösningen. I mannens fall så började hans genombrott med att hans ursäkter slutade. Och jag skulle önska att du som är i en situation skulle sluta och se alla omöjligheter och sluta komma med en massa ursäkter. Sluta vänta att Gud ska komma till dig. Se till istället att du kliver upp och tar tag i hans hand. Därför han står där, han väntar på dig och han vill tala in kraft i din situation. I den kapacitet och förmåga som redan finns hos dig. Är du arbetslös? Ja, men se till då att du går ut och söker massor av jobb. Ge dig inte. Gå ut till butik efter butik och försök. Så ska du se att Jesus kommer hjälpa dig. Är du ensam? Ja, men sitt då inte passiv och paralyserad i din soffa hemma, utan ta kontakt med människor. Är du sjuk? Ja, men be om ytterligare en second opinion från en annan läkare. Rör dig runt, fråga olika experter. Ge inte upp, men se till att du inte blir paralyserad. Har du problem med din ekonomi? Är du fattig? Ja, men se till att bli generös. Börja ge de få kronor du har till folk, till Guds hus, så ska du få se att andra kommer lösa sig. Den fattiga änkan gav allt hon hade att leva på när vi läser i bibeltexterna. Det är klart att Gud tog hand om henne sen. Se till att du banar väg för ditt eget genombrott. Att du inte bara sitter och kommer på alla ursäkter, alla anledningar till att inte göra något. Utan se till att du rör på dig. Se till att du reser dig upp och använder den förmåga som du faktiskt har kvar. Så ska du få se hur Gud kommer att gripa in. Därför det finns hopp för dig. Det finns hopp för din situation. Och det finns möjlighet till förändring. Men den stora frågan den här dagen, det är: vill du ha en förändring? Vill du bli frisk? Betesda-mannen, han trodde inte att just den dagen när han vaknade upp skulle bli den dagen som kom att förvandla hans liv en gång för alla. Dagen, den började vid dammen precis som vanligt i väntan på att Gud skulle komma. Istället så kom Jesus fram till den här mannen. Mannen kunde inte ta sig till vattnet. Istället så kom det levande vattnet, Jesus själv, till den här mannen. Och nu är också Jesus här. Han är hos dig där du befinner dig.
och han vill hjälpa dig, han vill ge dig stadga i dina ben så att du kan vandra vidare och blicka framåt. Det enda du behöver fråga det är, vill du ha en förändring? Vill du bli frisk? Se till att resa dig. Vi ska be tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att du är närvarande just nu här i den här fastigheten, men också hos alla som tittar på dig. Och tack Jesus att du vill inget hellre än att hjälpa. Du längtar efter den som sträcker sin hand mot dig, efter den som vill ha förändring i sitt liv. Och tack Jesus att då kommer du med kraft, du kommer med hopp och du kommer med vägledning och uppmuntran. Tack Jesus att du ser just den person och de just nu som kämpar med din tillvaro som har varat under en lång tid. Som man nästan har blivit fast i den. Man har fått sin identitet i den. Tack Jesus att du kan skapa någonting nytt, Herre. Tack att du inte är beroende av hur länge eller hur kort tid det har varit ett problem. Utan tack att du kan förändra här och nu, Jesus. Och tack att du ser alla just nu som behöver en förändring. Tack att du kommer med kraft just nu i denna stund. Vi ber i ditt namn. Amen.